Vem jag? Har du någon fråga idag? Få se. Det finns saker som inte jag vet. En massa frågor som väcker frågor. Fråga på, så får vi se hur det går. Okej. Vad är jobb? Vad är lek? Varför känner man sig lek? Vad är vän? Jag har många frågor än! Om man blir rädd! Och skratt och gråt. Hur kommer det sig att det är badet det är räddat liv? Och att vad är det? Vad är där? Hur kan där plötsligt vara här? Vem, vad, när, hur? Förklara vad det är. Ja! Förklara vad det är. Vad är natur? Hej, Nene! Hejsan, Robin! Hejsan, Nene! Hej, Alex! Vad är natur? Jag tror att natur är saker som är naturliga, liksom. Som trän? Ja, trän hör till naturen. Och bin? Ja, bin hör också dit. Åh! Och blommor! Blommor hör verkligen till naturen. Oj! Och lamor! Nej! Lamor är en del av naturen också. Men den här lilla plötteplantan då? Den gör ju ingenting. Den växer väldigt sakta, Nene. Det är en del av naturen! Och? Natur. Och? Natur! Naturen finns överallt! Men i naturen bara saker som lever. Hon simmar under havet. Fiskar hör till naturen. Men det är ju havet också! Isbjörnar, en del av naturen. Och vinden också! Så vinden och haven och stenarna och bergen och luften är alla delar av naturen. De är inte levande. Men de är en del av naturen. Och jag är mitt ibland alltihop. Då är människor en del av naturen också. Jag tycker människor är annorlunda. Människor gör ju saker med naturen. Ja, de tar av naturen och ändrar den. Som att de bygger den här tunneln. Men att människor ändrar naturen kanske är en del av den. Människor gräver upp stenar och hugger ner trän så de kan tillverka saker. Som stolar och pennor. Till och med datorer. Människor ändrar ju naturen för alltid. Då kanske vi inte är en del av naturen ändå. Men om jag planterar en ny skog, är den naturlig då? Eller konstgjord? Vad tycker du?